1272, vad är dubblan eller dubbelt så mycket av 5 sjundedel? Ska vi titta på den. 5 sjundedel, det visar med 2, så har vi 10 sjundedelar. B. A och därmed B. Om vi dubblerar den, det visar med 2, så har vi 2 A. Och därmed 2 B, eller A, som så här bara 2. Och det visar med A och därmed B. C. 2 tredjedelar multiplicerar med A genom B. Multiplicerar med 2 så har vi 2 multiplicerar med A multiplicerar med 2 genom 3B. Så har vi 4A genom 3B. D. Det räcker här. X är med A genom 4. Multiplicerar med 2, så har vi 2, i parentes, x är där med 1, genom 4, så har vi x är där med 1, genom 2, varför det? Därför att den här finns 2 där, det är bara 1 kvar där, om man förkortar det med 2. Ja.